Tjena YouTube! Välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att RIP januari nummer 10 är här. Och denna gången så kör jag faktiskt att jag måste köpa skins för varje gång jag får under 50 HP. Så att jag hoppas ni gillar den här videon. Det här är verkligen RIP, RIP, RIP. Men det är tack vare ni som kollar som gör att jag faktiskt kan göra de här videorna. Och det är genom att ni använder Supporta Creator-kort Kebab i itemshoppen #ad. För det är det som gör att jag kan fortsätta med sånt här content. Och vill ni att jag ska fortsätta ännu mer, så tumma upp, 2000 tummar upp, så fortsätter jag göra det såklart. Subscribe också jättegärna. Vi är snart uppe i 86 000, så det är helt sjukt. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett så länge. Hej. Varje gång jag får under 50 HP så måste jag köpa ett skin. Alltså vitt HP. Så skulle jag ha till exempel shield och bli skadad 50, så inte det. Utan vitt. Vet ni vad vitt HP är? Det är liksom HP. Health. Health. Okej? Okay? Så mitt health. Vitt HP. Det man healar med medkit. Så om det står 49 då så måste jag köpa ett skin ur itemshoppen. Och det är ju RIP. 462 skins började jag med och nu är vi uppe i 515. Alltså det här är RIP. Då är det nästan så här med. Skulle jag få under 50 HP, då är det nästan så att jag inte ens vill hila upp mig. Fattar ni? Det är ganska smart. Om jag får till exempel, om jag blir skadad ner till 40 nu, så vill jag inte ens hila upp mig. Ja, det gäller bara vitt HP. Så att det smartaste jag kan göra är att aldrig hila upp mig över 50 HP igen. Så att det är jäkligt smart ändå. Ja, skulle jag få 0 HP så köper jag ju, för då är det under. Nu måste vi hila här. Nu gäller det här. Nu behöver vi spara på V-Bucksen. Men fan skjuter nu då? Ja, det är två här inne. Alltså jag har inte blivit skadad än. Undrar varför. Är det för jag är så jäkla rädd för att bli skadad eller? Jag är så jäkla rädd så därför blir jag inte skadad. Det kanske blir one shot. Jag kanske aldrig går under 50 HP. Jag vet ju att alla ni önskar att jag blir skadad. Oh, den träffar mig rakt i facet. Ah, first blood. Där har vi det. Jag är inte under 50 HP. Så det är Nemas. Jag har typ inga skott. Fan med. Det är inte bara gott folk. Jag behöver shotgun-skott känner jag. Kan man använda två sådana? Ja, det kan man. Visste ni det? Inte under 50 HP. Det är lugnt. No problems. Åh, 53! Nu dör jag. Vadå, hände det något? Ah, jag har 20 HP. Åh, jag såg inte ens att jag hade 20 HP. Wow. Ja, det blev ett skin. Det är RIP. Fan med! Fan med! Åh, jag trodde att... Jag kollade inte ens mitt HP. Jag trodde jag hade 53. Eller hade jag inte 53? Ja, första skinnet ska köpas. Men det kan ju bli mer skins detta gamet, eller hur? Det här är ju RIP deluxe. Dock så ska jag vara jäkligt smart nu. Så, är det nu så här. Om jag healar upp till 49 och sen dör. Behöver jag köpa ett till skin då? Om jag healar upp till 49 och sen dör. Det gör jag väl inte. Utan skulle jag heala upp till 50 och sen dör då. Eller 51 eller 52 och sen dör. Då måste jag köpa ett till. Så om jag är smart nu. Det är ju smart. Man kan ju alltid klara sig med minus 50 uppe liksom. Jag har rippat så himla mycket V-bucks de senaste dagarna. Alltså i januari. Så det är helt sjukt. Nu kör vi här. Det här är ingen söndagsskola. Jag ska äga alla noobs. Okej, jag behöver ta den här. Det är lugnt. Det hade varit kul om någon räknade ihop hur mycket V-bucks jag faktiskt har slösat. Åh, har jag match detta? Han får inte träffa mig mer nu. Han får inte träffa mig ner! Fan med! Jag hatar att bara sprayar. Okej, det är ett skin. Ett skin får jag aldrig över 50 HP igen. Så att... Yes, vad köper vi då? Oj, det var en liten itemshop idag. Det gillar vi. Men det blir fan ändå dyrt. 2000 där. 1 och 5. 800. 500. 1 och 2. 1 och 5. 800. 1 och 5. Alltså det är bara bajsgrejer. Det här är ett Kebbe-skin. Kommer ni ihåg när detta skin släpptes?
Det var väl detta släpptes väl då. Det var en sån här crafting-säsong då det handlade mycket om natur och sånt. Alltså det är någonting som säger mig att alltså Daily Bugle är det roligaste att hoppa. Eller? Håller ni inte med? Daily Bugle är liksom överlägset roligast i denna säsongen. Det påminner lite om Tilted. Det är liksom så här tätt och nice. Mycket fight. Jag vet inte, jag har typ aldrig hoppat Greasy. Jag har hoppat den någon gång bara. Men alltså det känns typ för långt ut i kanten. Och de här nere ska vi inte snacka om. Där landar jag aldrig. Brukar ni landa på sandställena? Är det någon som brukar göra det? Bra. Var jag under 50 uppe? Bra! Come on! Alltså, aj, kan jag få ett frikort? Wow. Alltså det där var bullshit. Det där var riktig bullshit. Vad köper jag då? Jag köper Bright Bomber. Jag lovar, det kommer sluta med att jag köper upp hela itemshoppen ändå. Boom, nu har vi henne. Alltså säg inte att jag dör direkt nu. Dynamo. Han är död. Så ja! Jäkla pili. Det var ingen dynamo ens. Vad var det? Var inte det en fotbollstjej? Där har vi det i alla fall. Han är död. Vad säger ni nu då? Är det någon som är glad där ute? Eller? Är det någon som är glad för att jag klarade det? Jag klarade starten. Kom igen nu alla glada. Glad för min skull. Ja. Ja, det är gött. Det är gött att höra att jag har lite kebelievers. Okej. Okay. Han muckar med mig. Han ska dö. Ha det gött. Hej. Där är han död. Så ja, Britt-Marie. Köp för fan. Är de här buffade nu? Autoshotgunnen. Autoshotgunnen, den skulle väl bli buffad. Alltså bättre. Eller kanske inte liven. Lite, så den är lite buffad. Är det sant? Lite. Men hur lite, så att säga. Och nu ska den 10, nu ska den 18. Så den är alltså lite buffad. Men jag känner inte att SMG... på vilket sätt är SMG nerfad? Den är nerfad på damage eller nerfad på... hur snabbt den skjuter eller... Oj, nu har vi någon här. Jäkla gris med på mig. Sky! I en grishäl. Det där ser ut som en pleb deluxe. Det där var en pleb deluxe. Han skadade inte ens mig. Det är lugnt! Vi ska kolla här om den är nerfad. Nej, den är fortfarande uppe. Det är någon som håller på med rock. Oj, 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 han har problem. Var det den som var nerfad? Var det den som var nerfad? Nerfad my ass. Är det den som är nerfad? Det är den som håller på att springa här med mig. Är det The Rock eller är det motståndare? Ta kronan. Jag vill inte ha kronan för du ser ju alla vad jag är. Ja, jag tar den då. Jag får ju typ ett VH på mig så alla ser ju vad jag är. Jag kommer döda dig, fattar du väl? Jag har inga skott. Jag har inga skott. Jag har inga skott. Jag har inga skott. Fan, men jag har inga long range skott. För då hade jag kunnat ta den härifrån. Där har vi en. 40. Jag har inga skott. Alltså hur kan man gå runt utan några skott? Kolla dina mats. Ja, jag har fan inga mats heller. Jag kommer inte ta detta allihopa. Jag kommer inte vinna. What the hell? Han var ju för fan en. Det är lugnt med HP. En annan på mig, han bara sprayar. Mycket mats har jag. Här har typ inga mats. Måste ladda. Han måste väl döda av fall. Nej, de dör aldrig av fall länge. Det är någon ny patch, eller hur? De tar liksom ingen damage av Spider-Man. Där har vi han. Så ja, han träffade inte ens mig. Nice. Och vad säger ni nu då allihopa? Det här blir ju typ en one shot. Eller? Jag är ledsen av att säga det. Men det ser ut som det. Vad är alla då? Alltså det är ganska konstigt att djuren och sånt lyser, eller hur?
Det var jäkla tur att jag skyddade mig där. Rakt i facet. Och vad händer? Fan är han? Nej. Nej, du skämtar. Wow. Jag kunde inte höra vad han drog. Han hade ett HP. Det här är inte rättvist. Oj, vad jag förtjänar den killen. Jag såg inte ens vad han flö. Vad fan, där är de ju. Cracked. Är det han eller? Jag har 500 mats. Åh, det var nära. Men nära skjuter ljus såklart. Ingen har det. Alltså han måste dö av fall. Nej. Alltså de dör inte av fall av det Spider-Man-grejen längre. Fattar ni hur den funkar? Jag kommer inte ta detta för jag har inga mats. Jag har noll mats. Noll mats har jag. Där fick jag mats. Nice. Okej, jag har mats. Jag kommer att ta det allihopa. Det kommer att bli en tree shot. Utan att jinxa någonting. Det är en tree shot. Äntligen. Det var han som hade ett hopp innan. Och han har ett hopp igen. Och där har vi en. Oh, det är nära nu. Men när skjuter ingen har det. Nej! Ah, jag blir så förbannad. Jag bara sprayar. Ah, jag blir så ledsen. Jag har full kontroll. Och så händer det där. Fan, den är dyr. Ja, ah, det är RIP V-Bucks detta. Yes, då kör vi här då. Så ja, samma. Ha! Åh, vad det brinner. Ah. Ja, det här är lite... Vad är det för fel på P12-orna? Varför står jag 100 pers för? Hallå? Nej, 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 nej! Jag står på metall! Jag kan väl inte brinna på metall! Alltså, jag får panik! Ja, köper den då. Alltså, fy fan, vilken tråkig pickaxe. Wow. Oj. Är han min bro eller? Är det en bro? Eller en bro. Jag har inga mats. Man är cracked. Han har ett HP. Achilles häl. Nej, men han har två ett HP. Men han måste ha ett HP. Yes. Wow. Här har vi en pleb. Han har samma skill som mig. Vad är det, wannabe? Det är wannabe. Oh, det är inte ens nära. Det är inte ens nära allihopa. Ni behöver inte vara rädda. Det där är lite läskigt att han kommer dock. Det är inte ens nära. Okej, okay. Jag har full kontroll. Ja. Var det inte denna som hade blivit nerfad? Hur lever han? Oh shit! En krokodiljägare. Hur fan funkar de buscherna? Ah! Är det värt att dra en shaggy clash cag eller vad det heter? Hej, Magarena, Magarena, Magarena. Upp med pickaxen då. Hur fan, ny pickax till och med. Skjut på varandra. Alltså den killen där borta, han har ett HP. Han har haft ett HP i hela gamet. Okej, okay. Lite plåster på såren. Varför känns det som jag är emellan allihopa? Varför gör du det för? Oh my god. Skjut på varandra.
Inga skott. Alltså snälla, skjut på varandra. Varför skjuter ingen på varandra? Alltså han har, denna killen har ett HP. Han har varit vid liv i 100 år längst ner. Ingen skjuter på varandra. De skjuter bara på mig. Köper den här jävla Infinity. Oh, det här är så RIP V-bucks. Är den bro eller? Nej. Är det dags? Va? Ska det inte finnas cancel här? Jag skulle ju bara skoja. Det ska ju finnas cancel precis här. Vad fan tog den vägen? Jag hoppas de driver med mig. Jag skulle bara skoja. Eller ska man klima först och sen ta cancel? Så. Här har vi en. Det där i aimet köper vi på eBay. Han är död. Där ja. Där är lite random kills. Ändå. Han har ett HP. Han har ett HP. Ännu mindre HP. Där har vi han. Där har vi han. Så jag bryt mig. Hur flyger inte han ner och tar fall damage? Jag fattar inte den. Alltså han där uppe ska dö så jäkla hårt nu. Kolla nu. Så. Nej. Han måste köpa en lott. Den då? Den chanssplashen. Yes, flyg iväg alla grejer nu. Där ja, oh det där är IQ. Så, ut i stormen och hämta om du vill. Vad säger ni, är det win eller? Jag tror han har så jävla mycket mats dock. Kolla nu mig. Oh my god. Panik. Jag behöver launcha. Oh jävlar, jag trodde han hoppade ner. Oh my god. Det här är så stressigt. Vad fan är zonen? Det är svårt att se zonen. Även utan performance mode. Nej, jag är död. Nej, jag är så död. Ja, tvåa igen. Jag kan inte vinna. Jag kan inte vinna. Ja, då är det väl denna. 800. Nej. Ja! Och jävlar vad jag blev rädd. Det där var skakigt. Holy shit, han skrämde mig. Jag blev helt skakig. Jag hörde inte honom. Alltså man ska inte ta ut segern i förskott. Där kommer en jävla aura. Och det här är så tråkigt för jag har två exakt likadana pickaxes. Får jag skjuta fram de här 1500 till nästa gång? Så att nästa gång i början av challengen så köper jag något för 1500. Eller om jag skulle klara en framtida challenge så måste jag ändå köpa någonting för 1500. För det här är liksom pain in the ass. Det här, jag har två exakt likadana pickaxes i min inventory. Vi gör en omröstning. Okej. Okay? Folket har röstat fram på streamen att jag får, eller jag måste, bara för att jag redan har två stycken likadana pickaxes som denna här, så måste jag i nästa challenge, oavsett om jag klarar den, köpa för 1500, alltså om jag klarar det. Och skulle jag klara den challengen nästa gång så måste jag ändå köpa, för, alltså det kommer liksom flyttas fram, de här 1500 till framtida. Och jag vet inte, det här kanske är fusk, I don't know. Men det är streamen som avgör det, de är ju dummarna. Ser ni detta på YouTube och tycker detta är fusk, kom in på streamen istället och
döm för dummarna. I alla fall, ser ni detta på YouTube, tumma upp denna videon. 2000 tummar upp om ni gillar det jag gör. Använd supporta creator-kod kebab. Boom. Om ni vill supporta mig och tycker att det är rip för mig, så hörs vi. Peace out.